I ett informerat samtycke undertecknar patienten att den fått all relevant information om ett ingrepp och dess risker. Det ska i forskning vara etikprövat. Så skedde inte i detta fall. Detta dokument är enligt våra uppgifter skrivet av Paolo Macchiarini och i vart fall undertecknat av honom. Här fick patienten veta att Macchiarinis experimentella metod utgjorde hans enda chans att överleva. Kjell Asplund gjorde den stora externa granskningen av fallet åt Karolinska sjukhuset. Normalt finns ju den här formen av informerat samtycke i forskningsstudier, och då granskas de av en forskningsetisk nämnd, och då är den här typen av övertalande formuleringar och påtryckande formuleringar som att det här är din enda chans att förlänga ditt liv, det är inte tillåtet helt enkelt. Was this correct? Of course, it is written black on white, and we wrote this after the multidisciplinary teams took the decision after different meetings that this was the only chance for cure by resecting the tumor. När Karolinska institutet och Macchiarini fick världsberömmelse efter operationen så sa bägge att tumören i patientens hals, det som krävde en omedelbar operation, var stor som en golfboll. Men i en patologianalys framgick sen att den inte ens var hälften så stor. Läkaren och forskaren Carl-Henrik Grinnemo är en av de så kallade visselblåsarna som först anmälde Macchiarini. När man går upp i så här storleksangivelser just i luftvägarna, då begränsar man också möjligheten för andra typer av kirurgiska ingrepp. Så det här är möjligt att den här patienten kunde bli föremål för en annan typ av kirurgisk behandling beroende på storleken på tumören. Och därför är det jätteallvarligt att man nu har överdrivit då storleken på den här tumören. Dessutom framgick i dokumentet att patienten skulle få 50 mikrogram av ett mycket potent tillväxthormon, en substans som inte var godkänd. Men enligt Paolo Macchiarinis löfte till sin patient så har substansen inga bieffekter. Det har ingen någon aning om. Det är inte ens ett läkemedel. Den skulle ha krävt tillstånd från Läkemedelsverket. Och det hade man inte fått med just den här, för den finns inte som registrerad som läkemedel testat människor överhuvudtaget. Ett av dem var ju inte tillåtet för bruk hos människa eller djur överhuvudtaget. Det var inte testat att det var ofarligt. Och Lennart Hultman-Boye finns nu i studion. Lennart, hur kunde han ens få använda den här substansen? Ja, för att använda en substans på riktigt så ska det vara godkänt och läkemedelsprövat. Om det är vård och om det ska användas i ren forskning så ska det vara etikprövat. Och det här var inget dera. Och det här gjorde vare sig Macchiarini, hans team eller ledningen på Karolinska institutet eller sjukhuset något åt. Så att den enda slutsats jag kan dra är att det fick han inte göra. Medlet var, som vi hörde, inte ens tillåtet på försöksdjur. Det är ett sånt här medel som man får använda i labbmiljö, i plastskålar och glasflaskor. De här uppgifterna är nya. Vilken betydelse har de? Ja, att det saknades tillstånd och att det borde ha funnits det är inte nya uppgifter. Men användningen av den här substansen och uppgiften om att man tycks ha överdrivit storleken på tumören, det ökar förstås bördan på Macchiarini och på ledningen som man hade. Mm. Händer det något mer nu i det här fallet Macchiarini? Dels så pågår det en diskussion om överprövning av åklagarens beslut. Det är ingen som har begärt det ännu, men den tidsfristen går ut ganska snart. Sen så kommer det också kanske redan den här veckan ett utlåtande från etikprövningsnämnden som prövar hans sex av hans forskningsartiklar. Och enligt våra uppgifter så har deras externa experter riktat kritik, så att det är inte osannolikt att flera av hans artiklar kommer att fällas.